Hej och välkommen tillbaka. Jag heter Nick Agrian. Ska gå igenom mittpunktsformen. Det är egentligen bara matte 2C som har den som obligatorisk del av deras kurs då. Men om du läser matte 2B, matte 2B CVUX och vill läsa vidare högre matematik då är det bra att kunna den här också, trots att det står fördjupningsavsnitt i er kurs då, matte 2B och matte 2BC. Så häng med också. Så titta på mittpunktsformen, vad är det? Till exempel nu då, kanske jag kan ha en annan, den här. Till exempel jag bestämmer att den här är min, den punkten. Jag har lika lång till båda led, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5 till exempel här. Och sen 1, 2, 3, 4, 5 där också. Om jag kallar den här för A, så har jag x sub 1 och sen y sub 1 som är koordinat på den. Och jag kallar den för B och jag har x sub 2 och y sub 2 som är koordinat på den. Om jag kallar den här för M, mittpunkt alltså, om jag har koordinat på den som x sub m och y sub m. Den som jag vill göra nu är att vi ska gå leta efter formen för att hitta x sub m och y sub m. Vi kan börja med att om jag gör en längd så här. Den här längden är från den till den är samma sak som om jag gör så här bara. Så har jag x sub m minus x sub 2. Om jag ska göra exakt lika här då. Där. Det är också en x sub 1 minus x sub n. De är lika långa, så vi kan sätta in dem i en ekvation. Så har jag x sub 1 minus x sub n är lika med x sub m minus x sub 2. Om vi adderar båda led med x sub 2, men samtidigt vi subtraherar, adderar också med x sub m, adderar vi med x sub 2 och x sub m. Då får vi x sub m, höger led blir 2, x sub m. Den här blir 0, den här är också 0. Så har vi x sub 1 plus x sub 2. Dividerar vi båda led med 2, så har vi x sub m är lika med x sub 1. Adderar det med x sub 2, dividerar med 2. Då har vi hittat x-koordinaten till mittpunkten. Ska vi titta på en annan då. Den här, som jag hade innan där. Den här längden är från x sub m minus x sub n. X sub m. Förlåt. Y sub m ska det vara. Vi pratar om y-koordinat nu. Oj. Vad har hänt nu? Så har vi y sub m minus y sub 2. Men även den här längden är också y sub 1 minus y sub m. Så att om jag sätter in dem i ekvation, därför de är lika långa, så har jag y sub 1 minus y sub 2 är lika med y sub m. Y sub 1 minus y sub m är lika med y sub m minus y sub 2. Om vi adderar båda led med y sub 2 och sen och y sub m, så adderar vi båda led med y sub 2
och y sub m. Så höger led blir det två stycken y sub m. Och vänster led blir det y sub, den här blir 0. Så har vi y sub 1 plus y sub 2. Dividerar vi då med 2. Dividerar vi med 2. Har vi y sub m är lika med y sub 1 plus y sub 2 dividerar med 2. Så koordinaten för m är egentligen har vi x sub 1 plus x sub 2 dividerat med 2. Och y sub 1 plus y sub 2 dividerat med 2. Det är vår koordinat för m. Ska vi titta på den här som jag har nyss gått igenom då. Ska vi titta ett exempel då. Så här. A. Ska vi titta på A först. Negativ 5 och 6. Negativ 5 och 6. Där är det punkten. Negativ 3 och negativ 1. Där är en annan punkt. 4 och negativ 3. 4 och negativ 3. Där är det. Och 2 och 4. Där är det. Är en hörn i en fyrhörning. Visa att fyrhörningens diagonal är AC. Om det här är A. Tror det här är C. Mm. Om vi tar diagonal på denna då. Tar vi orange. Ungefär där. Så. Så att om vi tar mittpunkt på den. Till exempel vi tar den här då. Mittpunkt där. Och även BD. Det här är B. Och det här är D. Vi tar en annan penna där. Så. Till exempel. Den där punkten. Om de är lika. Därför att den här är mittpunkt. Av den här linjen. Det här är mittpunkt. Som jag gör nu. Det här är mittpunkt. De är lika långa den här och den där. Och även den här. De är lika långa också. Så om jag får exakt samma koordinat till BD och AC, då har jag bevisat att AC och BD delar varandra mitt itu. Det är den som vi ska göra nu. Så M säger jag först. MAC säger jag. Så får jag den. X sub 1. Negativ 5. Jag börjar med A. Och sen C är 4. Dividerar med 2. Och I koordinat är 6. Adderar med negativ 3. Dividerar med 2. Som ger oss koordinaten som är en halv negativ, förlåt. Vad blir det? 3/2. Om jag går tillbaka till orange så att ni ser det. Så har jag mittpunkten av det var tvärtom. BD, förlåt. Så har jag B. Deras BD, deras X är negativ 3, adderar med 2, dividerar med 2, och sen y, b, negativ 1, adderar med 4, dividerar med 2. Som ger oss, negativ 3 plus 2 är negativ 1, det är också en halv, och 3/2 också. Så den här punkten har BD, BD, den, koordinat. Och den här punkten AC har den här koordinat. Det vill säga att de träffas i en och samma punkt, så de har delas mitt itu. Varandra mitt itu. Ja, det var den. Hoppas att ni kommer att lära någonting också. Ska läsa alla uppgifterna så
Men läs dem gärna innan ni tittar, så att ni lär er någonting. Ha det gott!